Thank you.
Så, ska vi få lite ordning på alla ljud. Byter vi ljud. Kolla så att allting är där det ska vara. Tjenare Patrik! Hur är läget? Hoppas allt är bra. Jag hoppas volymerna är bra. Ska vi se. Ja just det, måste göra så här. Nu kan vi springa runt. Och som ni vet, eller kanske inte vet, så hade vi lite problem när vi körde det här förra gången. Det resettade med lite jämna mellanrum. Men du har flyttat över det till datorn, så nu ska det förhoppningsvis inte resetta mer. Så ska vi kunna köra framåt här utan att vara rädda för problem. Så jävla trött. Inte ens tre monster hjälpte. Då är man trött, du. Ja, det är bra. Spyware host, tack så mycket. Hej Spyware. Tyst kommit här från jobbet, städat köket, gjort matlåda. Och nu vill jag spela tv-spel. Så då spelar jag tv-spel. Så ligger det till. Bra dag idag. Bara hoppas spelet uppför sig. Och Exlo, tack för hosten. Bara vänta på att den här fen flyger runt. Tjena Exlo, läget idag. Nästan lite hårdrockig musik där ett tag. There's a strange energy coming from the waterfall. Maybe it's Wisp. An opening up there, too. Maybe he's inside. Spirit med fladdermössen. Det är fint. Det är fint med mig med, vet du. Har inte mycket att klaga på idag. Innan så har jag haft en bra dag på jobbet, jag har städat köket, jag har gjort matlåda och nu ska jag spela tv-spel. Det är typ min dag idag. Jag hämtade 8 motorer idag som ska renovera. Det känns som att jag lurar killen på skrot. Jag säljer dem så är det bara att köpa. An opening? But how? Can't cross? Jag får vara en fairy om hjälp. Hur är volymen, grabbar och damer där ute? Funkar det? I forgot you can't fly! Maybe I can focus some energy from this waterfall! We did it! We did indeed do it! Det är bra! Bra! Kevin is best boy. Host, host. Kevin är riktigt rolig, ja. Han känns lite annorlunda jämfört med de andra också. Känner du förresten Ultra Fail? Hoppas du också haft en bra dag. Och ljudet är helt okej. Men det är ju kanon, då kör vi. Det är ju spoiler spoilers, snart boss fight. Och det visste ni om ni tittade på förra streamen. För då har vi redan varit här. Ah, zombies!
zombien betedde sig lite konstigt. Här har vi virus också! Tjoho! Hela gänget här ju. Känner du Creature-gänget i chatten? Får jag fråga dig med Creature, eller förlåt, virus, har du en bra dag idag? Hur går det? Har du gjort något roligt? Ska du göra något roligt? Kört något i slow cooker? Jag vet inte. Något! Jag spö upp de här fladdermössen så länge. Nej. No poison breaths. Jag har haft en helt okej dag. Jag ska bara gärna få kunna hänga med i stream. Det var helt slut jobb. Man måste ha days off liksom. Det var ju full rulle hela dagen, varje dag. Nu kommer du sluta illa. Jag lät bli att streama i nästan en hel vecka för att jag var less och trött. Nu är han. Kevin känns som en strength character. Mer zombies. Väldigt lika dem i ettan faktiskt. Smyger in lite stream här på jobbet. Ja, men det är nice. Har man ett jobb där man kan titta på stream så är det ju helt okej. Precis vaknat, det blev lite för mycket monstrande igår. Jag körde upp detta och sova länge så det blev så slut på klippningen. Ja, hur gick det med klippningen? Det är det något vettigt? Och jag har finare i pälsen. Skärm. Jag har lite glömda räkningar. Det har jag faktiskt också gjort idag. Jag hittade ett par stycken i min inkorg i mejlen som jag fick betala dem med. Nej, det är en till som är på det. Fine, whatever. Jag har någon sorts räkning. Jag har inte fått healing spells än, då får vi efter det här på sätt. Lite old school healing här. Holy balls! Planerar något så häftigt som att köpa färdig pytta där här. Det är ju gott. Köp den här gräddiga oxpytten när den går. Ja, är det bra, Monster Hunter? Entusiaster där ute. Posta en bild på boven när jag lyckats fotografera den där i alla den ligger utrullad av en boll. Det är den jag alltid köper, då gör ni ju rätt. Då är det lugnt. Där är det snart dör här. Så gillar han sig. Han är så cool. Jag fastnade aldrig i Monster Hunter när jag provade beta. Det var det bara. Det kändes skumt. Har ni ögon kvar? Halleluja! What's that? That's Wisp. It's me! I'm it! I'm the one you're looking for! I was trapped in that thing's body. I'm finally free! The fairy told me all about you, folks. You've got a lot of work ahead of you. But unlike the fairy, I can't live without mana, so I'll go along and help save the mana.
You tell us where the Mana Stone of Light is? It's right above us. But we can't get to it from here. Don't worry, it's safe for now. At least while the mana power holds out. Let's go find my buddies, and then head over to the Holy Land, eh? Tänk inte äta den i vårt hus. Till en mjölkprotein och allergik. Och jag är allergisk mot lök. Okej. Okay. Ja, då ska du vara borta från den. If you raise your intelligence, you'll be able to use Wisp's magic. Really? I can? Wow, I have to try it. Magen blir jättearg av lök, så vi kan bara äta det typ en gång i månaden. Alla sorters lök. Eller är det bara vissa löksorter som blir crazy crazy? Kickar vi den fladdermusen. Oh, she's stor. Nice. Mindre nice. Vi snurrar huvudet och försöker följa efter det där. Det går inte. Men ibland måste man bara fuska lite. Fuska riktigt ordentligt på midsommar. Då blir det lököverdos. Och bajs efteråt, men det är värt. Hey, hey, what are you doing? You must have been the one who lowered that barrier. Maybe I should thank you for it. Now, our invasion of Wendell can proceed as planned. Let's go. Made it a flesta sorten inte vitlök. Det är skönt att vitlök och har ju precis allt. Vitlök och rödlök hade nog haft svårt att leva utan. Gul lök och så här schalottenlök och så här grejer, det klarar jag mig utan. Just vitlök och rödlök, det är så jävla gott. Här får vi en liten överblick av The Mana Holy Land. Vitlök är katastrof, gul lök är riktigt illa. Röd funkar bra, okej, bra. Så vi äter nu med vitlökskoncentrat som är typ olja, tar bort den delen av magen inte tål och byter ut gul mot röd. Okej, okay. Aldrig hört talas om vitlökskoncentrat. Gul lök och vitlök är leverstuvning. Du ser, det blir leverstuvning på jobbet på torsdag. Men jag är ju så duktig så jag tar med egna matlådor så jag kommer inte äta det. Aldrig riktigt gillat såhär inälvsmat, såhär lever och sånt. Men det är ju skitsamma. Det luktar gott gör det i alla fall. Så vi fortfarande vitlökssmak men inte lika mycket. Okej. Okay. Här får vi se hur Fena drar iväg. För att hitta den stora hjälten. Och igen efter igen kommer de och blir för trött på skiten och stanna. Så till slut blir bara en kvar. Spoilers. You're our last hope. Duktig, så jag kan flyga i sidled sådär. Och inte lika mycket syra också i, I guess. Vad är det i vitlöken du inte tål då? Vad är det de har plockat bort i det här koncentratet? Let me out! Digger att man får välja sitt party i rätt spelet. Jopp! Quiet, nobody's gonna come. Det är sant, jag gillar det med. Man kan göra exakt crazy crazy. Jag gick lite safe. Jag tog en som är bra på slåss, en som är bra på offensiv magi och en som är bra på healing magi. Man kan ju ta tre som kan slåss och så har man ingen magi typ. Man kan ju prova olika spelstilar. Att Duran är cool. Jag brukade ta honom hela tiden när jag hade det här när det kom liksom. Eller vad man ska säga för. I'm Duran, swordsman of the grasslands country for Senna. Så tänkte jag väljer Kevin den här gången, det blir lite variation på. This is the prison in Jan. The beastman brought you in while you were unconscious. This won't go unanswered.
attacked me in my sleep. I never would have lost otherwise. Same story with you, right? Well, I'm gonna show them who's boss. Just wait. Titta nu när han äger upp den här vakten så hårt. Ja, det är grymt. Det är väl typ lökfibrer som innehåller något magen inte tål. Aldrig talas om lökfibrer heller, så att... Come here, you filthy animal! Vilken film var det de sa det? Filthy animal. Han har fastnat i huvudet. You gotta get it this time, stand back! Filthy animal. Damn it! Haha, stupid animal! Come on out, let's go! Alright, let's split up. I'll keep the beastmen busy while you run for the harbor. There should be a ship leaving soon. I heard rumors about it. Go on! Fyller upp livet. Förstått varför de har en sån här staty i fängelsehålorna. Det blev ju jättedumt, men okej. Det är jag som byggde stället. Det är det olösliga i löken i alla fall, så det löstes inte upp i oljan men ger smaken då. Sen är det bara att plocka bort löken och oljan. Som har smak utan själva vitlöken. Ja, Home Alone! Sant, nu. Den gubben på TV:n står med en Chicago-skrivmaskin. Jag kan inte ha så. Ja, det är sant. Tack Patrik! Tjena Batman! Eller jag menar en Kenya. Två då. Läget med Enkeria då? Fått något vettigt gjort idag? Please, save me! Benen trillar ut. Jopp. Får slå ordentligt. Det är ingen idé. Det var ett annat ta vägen dock. Eller om de bara är skinn och ben. Nej, gå inte titta på de där cirklarna. Climb aboard! Wait, Duran isn't here yet. Sorry! Nej, stick ju utan honom. Det var inte så schysst. Det var dina moddiga detta spelet med omgjorda färger till alla karaktärer och deras olika klasser. Coolt! Önskar jag hade ork att sätta mig in hur man moddar SNES eller ROM-hacks och sånt.
We're running out of time. We need to find the rest of the spirits as soon as we can. Oh, tack. Jag jobbar på det. Jag vill lära mig översätta spel. Sådana gamla retrospel. Så typ... Helst från japanska till engelska, men från engelska till svenska. Det skulle också gå... Men det verkar jävligt bökigt att vara inne i filerna och grejer och ha sig. Så jag överlåter det till andra. Så nu snackade jag om alla de här förra gången, så struntar i det faktiskt. Så slipper vi... Ska vi handla, ska vi göra? John Riggs har ju hört... tutorials på hur man... Ja, det har han ju. Men det hjälper ju inte, det är bökigt i alla fall. Nu ska vi se. Fyller upp med dem. Köper vi tre sådana. Så. Nu ska vi spela resten på vapen och armors. Min nya skärm är för stor. Vi kan byta. Nu ska vi se, det är samma. Då borde det här också vara samma. Jag frågade om jag var hemma och köpte hjälmarna eller om jag var på nästa byhörda. Hur stor är skärmen där, Spyware? Ja, det var här. Just då behöver vi alltså en sån. Sån. Och en sån. Hyfsat säkert var att resten är sånt de har. Japp. 27 tums. Ja, de är större än mina med. Tror jag. Kommer fan inte ihåg. Den ena är 22. Den andra är nog 24. Så du har större skärmar än vad jag har. Bandana. Nej, måste trycka på knappen först. Det här är en av grejerna jag inte gillar med det här spelet. Det är det här menysystemet här. Det är så långsamt. Cat ear hood till en lab suit. Nej, så. Ska vi hitta innet och spara. Sen ska vi ut på äventyr. Förra var 23 tums 1080. Det var en uppgradering då i alla fall. Kan vi väcka oss på kvällen. Spelar väl ingen större roll, tror jag. Storymässigt alltså. Kevin är ju varg på kvällen och då slår han lite hårdare. Det är triads dag idag. Fick skäll av en kund på jobbet idag, vilket antagligen gav lite jobb till jobbet som ursäkt. Okej. Okay. Hello, I don't believe we met. Vad händer då? Varför skäller de på dig? I escaped from Jad on the same ship as you. I heard a priest allied has put up a new, stronger barrier around Wendell. But he used a lot of energy in the process, and has since fallen ill. The only one who can cure him is Heath, and he's missing. Seems the priest's life is in danger. Grandpa? No, no, we have to go back. We have to go back right now. Charlie, no good. Can't go back to Jan. For the priest, we have to go get the sword and Heath. Sticky. Intelligence. Holy ball! Vi har lärt oss holy ball. Det är så kul att säga holy ball. Jag förstår inte varför. Nej.
där? Jag har ingen aning. Ja, nice. Jag tror det funkar som så att om man trycker på knappen när den är på en okej, så kommer det bli en okej. Jag kan ha fel. Kan också vara helt slumpmässigt. Kistor. Put glass and set it into storage. There is storage in this game. Det är också intelligens. Du lär dig din spel. Heal light learned. Nej, nu missar jag kistan. Fine, whatever. Det var länge kul i den ändå. Victory! Den ska vi inte missa, då. Poi poi grass! Nu ska den grottan komma snart. Custom healing spell. Nice. She's doing fine. Think you're okay? Hi. Oh, so bad. Spelen, det är lite jobbigt. Vad är detta? Man kunde targeta alla. Spara, ja tack. Varför inte, vet du. Här är bron, nu blir det fight. It's the Princess Angela. We are under orders to kill you on sight. What have I done? What? Angela, you were a bad girl. You need spanking. You're working with the enemy, aren't you? Release the machine golems. Trap them on the bridge. Yes, sir. What? Kevin Dillas say what? I might. Vad händer nu? Det är rätt eller gjorde jag fel? Holy ball! Jag gjorde fel. För att jag gjorde fel. Okay.
använda. Så folk ska dö hela tiden. Sweet flower! Vi ska köpa fler sådana här sen då. Åh! Jag skulle ringa någon som behövde liknande bygget. Två borrbygge. Äntligen över! Jag väljer ju att jobba natt ofta, så fick vi in... Och vi fick in jobb igår om att bygga ett dieseldriven vattenpump och göra ett gratis paket. Japp, som skulle till Afrika då. Så lyckas märka upp och svetsa allt på släpet han skickade med, så det skulle pulverlackas. Vilket en annan gör. Och när jag kom hem så kommer kunden och ser att jag är på väg hem och skriker till mig. Vad fan tror du är du på väg? Detta jobb måste prioriteras. Vi kanske har ett möte med honom och visade och sa, ja jag vet det, jag har jobbat hårt hela jävla natten. Eller passade det inte det? För nu ska jag bara pulverlackas. Så monterar jag ihop det efter det. Retreat! Twitch gillar inte långa meddelanden. Hej. It's gonna blow! Aldrig. Sällan jag skriver långa meddelanden, så jag vet inte riktigt. Men jag bad om ursäkt i alla fall, det är ju bra. Nya skärmen bara ett problem. Har ont i nacken av den fysiska storleken, stämmer på hur musen beter sig på grund av upplösningen. Huvudvärk för att den inte kalibrerat på ens i närheten vettigt sätt. Nu måste jag läsa en manual för att förstå de fem knappar som finns för menyn. Ja, det är inte lätt alla gånger. Och reda på att vi ska ha gunpowder. Jag förstår vad du menar, även om du inte kan stava. Inte alltid jag stavar rätt på internet heller, så det är inget att skämmas för. Jag ska att kyss du idag. Victory is mine. Jag blev 4, jag blev 6, det är rätt lagom.
Nej! Det tar för lång tid innan kistorna kommer fram. Customer this late at night, you should get some sleep. Yes, please. Det förstår jag, du. Kan jag mycket väl förstå. Så, nu har vi många Angels Grails. What? The bridge fell down? Yeah, finally time for my Hybrid Deluxe Special Cannon version 2. Just go out back. Here it is, the Ultra Gorgeous Turbo Cannon 2. Oops. Gunpowder. I forgot the gunpowder. This thing needs gunpowder. Could you folks get me some gunpowder? I'm too busy on my next invention. Go on. Mm-hmm. Då går vi tillbaka till grottan. Gunpowder. Ask around. Jag vet vem vi ska prata med. Gunpowder? Dwarves would have that. They used it all the time to blast new tunnels. The entrance to their village is just before the bridge over the cleft of the earth. Or so I hear. I've never been down there myself. Så vi får XP. Det är kanske inte just här, men kan vara bra. När man kommer till nästa ställe så får man pengar, vilket kan vara bra när man behöver köpa nya skydd och grejer. Det är kanske inte kaniner det mest optimala de kan. Poi poi grass. Som man använder för att ta bort poison och liknande. Mer kistor, herre jösses. Round drop, kan väl alltid vara bra att ha. Så länge har vi så pass lite hit points att de faktiskt funkar. Senare i spelet när man har mycket mer hitpoints så är de inte lika roliga längre. Chefen var förvånad att idioten inte fick en smäll. Ja, nu ser jag. Det kan man ju tycka rimligt, men ska nog försöka låta bli att slå folk så länge det går. Thank you.
ut och slåss på dagen ändå så man slipper den här transformeringsscenen varje gång. Massa poi poi grass! Oh. Men... så nära dö, eller var det bara mycket skada på en gång? Det gör ju aldrig ont där i den här. Tinkle rain! Jag tror det. Ser ut. Ser ut sådär. Den gillar också poisons och sånt. Wolfgang should be here. What will you do? We have a wisp. Finally my turn. The gemstones in these walls are reflective. The dwarves are using light to create illusions. See, this looks like a rock here, but if I change the angle of incident just so... Ta-da! Here it is! This is the entrance you've been looking for. Fick ett diplom hemskickat, vilket gjorde jag lite glad. Diplom i vad? Diplom är alltid kul. Springer vi ner för trappan. Just det, gå upp hitåt. Här fanns en nytt gear man kunde köpa också, tror jag. Wow, humans! Guess you saw the trick entrance, huh? Welcome to the dwarf village. Let's see what they have. Partner, yes. Yes. Vapen vi köpte, hallå. Needle gloves. Staff till witch staff. Flirty ball and chain. Donerade en motor för 4 månader sedan till några som byggde en bil för en välgörenhet som sedan auktionerades ut. Okej. Det var schysst. Hi, what's left a while ago? You said there was something strange at the end of the new tunnel. Go out of the village to the right and you'll find him eventually. Watch out for the monsters. In the meantime, why don't you buy something? Was asked me to wash the shop for him. Welcome, Stink. I want what you behöver. Behöva sälja de gamla vapnena. Så mycket. Ger vi alltid något. Ja, så jag har något. Ja, de har nya grejer, vet du. Vi har bara råd med en. Knapp. Köpa de andra när vi kommer tillbaka. Nu ska vi bara vila upp oss och sen ska vi ut på äventyr. Ja, jag har 60 spänn. Helt sjukt.
press the button. Gnomes Day. Ja, vi ska spara. Vilka jävla papper på mycket bilen såldes för, så det känns lite dumt att man gav en liknande nyare bil. Ja. Looking for Watts? He should be somewhere in this tunnel. Here, I'll open it up. Kaboom! Båda blev ju glada i alla fall, de som fick bilen för välgörenhet, och Lina blev ju också glad. Oj. Det var inte meningen att öppna menyn. Det är som slåss. Aimpoint på mitten av skärmen. Cheat screen. Ja, det lät som en udda inställning. Det har jag inte heller hört talas om förut. Ja, inte min skärm. Min skärm är ingen fuskskärm. Oh, level upp. Hey, Ham Watts. Sure, I'll sell you some gunpowder. How does 5,000 sound? No. You folks sure drive a hard bargain. How about 3,000? No. What do you expect? I can't give this stuff away. Let's not hang around. Too long. The tremors might start again any minute. I came down here looking for a guardian spirit gnome, and he's nowhere in sight. I'll have to keep looking. See you later. Typ att köpa klistermärken man sätter på skärmen. Mm-hmm. True that. Slam. Slam, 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 slam. Slam, slam. Och en skattkista. Och en poj poj grass. Det här kan ju inte bli mycket bättre. Vad sitter du och spelar då? Spyware, eller du har inte startat upp något än? Du håller fortfarande på med inställningarna kanske. Hur länge jag ska köra ikväll? Gärna hinna sortera lite magic-kort också. Bilen för varje sålde för 672 000. Det hade jag fan inte betalat för en bil, kan jag ju säga. Får jag vinna på Twitch först eller något? Spelar options menu. Det var bra sagt. Svårt spel. Japp. I believe you. A little retweets. Så vi kan kasta en healing-spel. Och så lär jag mig det. Charlie är till vänster. Från mitt håll sen. Och Angela är till höger. Mycket knappar att hålla ordning på. Fast att den supernet ändå dosar, vet du. Kommer det här ifrån att gå åt fel håll?
Mercury snart. Nej, det gör jag nog inte. Nej, det gör jag inte. Jag köpte förresten Commando-spelen på Steam idag. 20 spänn. Jag vill se vem är det som blev hidast, det är du själv. Det är dags, Commando-spelen var länge sedan man hade igång dem. Jag skulle vilja ha tag i de här gamla... Vad fan heter de nu då? Commander Keen-spelen skulle jag vilja ha tag i. Stryk! Fett med extremt. Finns inte de på GOG? Det gör de kanske. Vad händer nu? Ja, det är faktiskt mycket möjligt. Jag har inte kollat så noga. Jag ska vara ärlig. Låter som spel som borde finnas där. Nej. Jag gillar när man targetar fel. Det blir fel då. Två hitpoints kvar. Vad håller ni på med? Vad är det här för ting? Earthcoin. Earth magic damage. Här har vi ju en sån. Ja, vad ska vi se. Angela behöver lite godis. Godis. Sparar vi. Nu är det snart boss fight igen. Spoilers. Hur mycket spoilers det nu kan vara att det är en boss i slutet på en dungeon, det vet jag inte, men någon kanske blir ledsen när jag sa det. Jag ska göra dig glad nu. Okej. Ja, du har prylar. Pack och chocolate. Nice. Wow. Nu ska jag in här. Ja. What's this hole doing here? I've never seen this before. Did you hear that? I'm out of here. Bye. Fegis. Fegis. Jewel Eater appeared. Fegel, start. Holy balls! Ingen aning om det gör han. Nej, shit. Har du en whisper, okej? Okay. Jag kollar på den efter bossfighten här. Hej, håller ni på med? Frågan är, vad håller jag på med när jag stänger en meny hela tiden? Åh,
kan inte gå ut. Jag vill kasta magi. Nej. Det får man inte. Så här långt kan inte gå ut. Vad håller han på med? Han blir helt tokig. Han ska chargea folk. Diamond missile! Första kunde man ju kasta magi lite när som. Det kravet var ju typ som inte fick vara unconscious. Det där behöver ju definitivt lite mer body armor eller något, för de tar ju så mycket stryk. Kombon. Det gör för ont. Ja. Jag har gått dött här. Ska vi kolla om man tillbaka sin magic points när man... Revivar, det får man. Jävligt bra. Då gillar du mig då. Nice. We're back in business. Kasta in handduken.
Inte en earthquake efter, tack. Skada på så det dör vi inte av. Okej, nu måste jag... Nu ska vi se vad det var för whispers. Born once every 1,000 years in the Gemstone Valley to the west. What's the world coming to? First gnome is missing, now this. Hey, who's talking about me? What? Gnome? You're alright? Of course I am. Just look at me, fine and dandy. I was taking a nap when that thing carried me off into its den. Guess if I hadn't woke up, I would have been eaten alive. That's not funny. Gnome, can you help us? Well, hey there, pretty lady. Please, we need your help to open the gate to the Manor of Holy Land. For you? Hey, no problem. Just leave it to me. Vi brukar fixa så det bara starta upp. Nice. Jag har gått och prova efter streamen sen och se om det funkar. You're friends with Gnome now? Incredible! Well, how can I ever repay you? Oh wait, I know. How about free gunpowder? There you go. I rope you out of here with my magic rope. Yes, please. Hey, take care. Don't let anything happen to Gnome. Vad springer ni och köper de här armors vi inte hade innan? Jag inte hade råd att köpa innan, menar jag. Jesus. Prata, det är svårt. Då har vi 1 och 4. Kanon. Nej. Oh boy. Den knappen. Ska vi skippa lite grejs. Which ropes? Those ropes. Priest robe.
mycket robes idag. Vi säljer det gamla. Nu går vi och handlar lite andra förnödenheter. Sådär ja. Nope. Ingenting mer där. Vi behöver en till. Nej, vi behöver inte köpa mer än 9. Så, har vi köpt allt och vi har 1000 spänn över. Så vi går och spara. Och sen ska vi tillbaka till stan och se vad kanonen gör. Jag kommer inte riktigt ihåg vart man sticker med den, men det... Det blir bra det här. Jag hade inte behövt sova tror jag. Jag hade ju fullt i magic points. Yes. Då så. Tillbaka till stan. Nej. Fel. Här är det bara skrut. Åh, nu är vi på rätt spår. Vi måste inte döda allt. Inte just här i alla fall. Pilen gör ont alltså. På riktigt. Hold on. Framme. Sista härmen innan byn. Nu spränger ifrån Charlie. Who are you? Gunpowder? Right, I didn't forget. Now, what was that about gunpowder? Of course, the cannon. Meet me out back. I'll be there in a minute. A snap minute. Finally, a chance to test my ultra gorgeous turbo cannon too. Wind okay. Destination check. Destination Forcera. Ready for launch? Yes. Vet du hur många politiker det krävs att byta en glödlampa? Nej, det vet jag inte. Klassiskt Secret of Mana traveling. Hur många politiker behövs det för att sätta in glödlampa? Ow! Mole Bear Highland. Nej, det skulle vi ju inte.
trollkista. Nej. Nej, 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 nej. Honey drink. Smoke. Ingen. Först startar de en utredning och sen blir det ändå alltid skjort. Ja, det var bra. Jag gillar att skämta om politiker. Är det Durania? Hey there, thought I'd never see you again. The Beastmen gave up on their invasion once they discovered the prison barrier. You should have seen it when they retreated. The people in Yad set up traps for them. It was a blast. Anyway, after that, I rode one of the giant birds out of the city. Then I heard Altina was planning an invasion. So I returned here. I have to protect the king. You look like fighters yourself. Maybe you could lend us a hand. Well, I have to go, so if you'll excuse me... Taina is invading for Xena. What should I do? Inte skit. Vi löser det. Lalalala, det tror vi springer här åt. Här åt. Ingen av det assassin bug. Och så var han med spjutet. Oj, sönder. Vitality, vi behöver lite mer hit points. Diamond missile. Trädet ser jävligt ut. Oj. Jag kommer att sticka ett råd först. Nej, Galbi heter den. Är det detta hör det? Är det lite? Nu ska vi se. Kila upp lite grann. Tiden gått och blivit förgiftade. Så, nu har vi köpt det här. Nu
tag i det. Victory! Hold on. What happened? It's an invasion. The king is in danger. Kevin and the others began to realize they walked into the middle of an invasion. Keep at it. I'll go pay the king a little visit. I must have set a stop. People from Bridge? King in trouble! Hang in there. I'm fine, I'll recover. Leave me. Go save the king. Let's save the king. På jobbet eller är det första gången? Jag tror att kungen är här inne. Det är väl Hood Magician. Fight them off. You go ahead to the king. Händer lite då och då när hon långtidssjukskriver. Okej. Då behöver man nog något att sysselsätta sig med. Spells. Oj, det var en schackpjäs. Unicorn head. Wow, här finns ju ingenting. Chefen funderar på att anställa henne som lite alltid abdom, men då med bidragsjobbet kan anpassas. Det låter schysst, du. Vi får väl hoppas att det blir så då, kanske?
Om Lina vill det vill säga. I will meet at last, O Honorable King Richards. So it was indeed the Wizard of the Red Lotus who spied upon us that night. Tell me, why has Valda, the Queen of Reason, chosen to attack for Xena? Simple. We need your Mana Stone, and we'll stop at nothing to get it. The Queen's only regret is that she couldn't be here to take it in person. Indeed. Is that all you have to say for yourself? Fine, then die. Stop! Well, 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 look who we have here. Of all the people in the world, I never thought I'd see you here, Angela. We'll meet again, that's for sure. Wait till your mother hears about this. Hon känner ju alla där och trivs bland konstiga typer. Det var ju perfekt. Your Majesty. Drawn. Your Majesty, I'm curious. Do you know my mother, the Queen of Reason? What? Your Valda's daughter? Yes, but I left Altena because my mother tried to kill me. I don't believe it. Valda had a daughter? What is it? No, it's nothing. It's not nothing! Stop hiding it. Tell me. Hey, don't talk to the king like that. Yes, alright. My princess, you will find out soon. But now is not the time. Valda, how could she think of killing her own daughter? We're looking for the Manastones and their spirits. Please tell us where they are. The fairy? I remember seeing one back in my dragon fighting days. I was one of the chosen ones. Really? That fairy died at the hands of the Dragon Emperor, though. So this must be a different fairy. That means the world is in danger again. Fast jag har min egen verkstad som ligger precis bredvid jobbet. Okej. There are 8 mana stones in the world. From the stones come the 8 elements, earth, water, fire, wind, light, dark, moon, and wood. Each mana stone is guarded by a corresponding elemental spirit. So far we found Wisp, the spirit of light, and Gnome, the spirit of earth. And there are 6 left. You should visit the Wind mana stone next. It's located in the Corridor of Wind in Rolante. Closest port is Palo. You can take a ship there from the merchant city of Bizel. I understand, thank you. To find the rest of the mana stones, you will need the Wind Spirit Jin's help. Come back to me when you have found it. Good luck. I was a mercenary for Xena, but I went on a quest to find the Crimson Wizard. Bjuden till och med chefen, eller vi har ett specialavtal. Oh. Det låter också bra. Nu finns det antagligen inga monster kvar här inne. Så här borta då. Oj, källare. Fanns det här då? What are you doing? Bon voyage? No, I'm his brother, bonjour. If you want to go back to Maya, you can use the cannon that he gave you. It's certainly not set up yet. Come back later. Ugh, not. I will go to the city, I will handle, see if they have a better grejs. Titta, så skylten. Second floor, fortune teller. Där är det crap. This is for Xena's library. Secrets of the Mana Stones. Once, the
world was yet trapped in darkness, the goddess of mana felled 8 incarnations of disaster and guided the world to destruction. The god beasts, with the sword of mana, and sealed them in 8 stones. And as the darkness left, the world was created. Class change manual. The power of the mana stones can change a person's class, enhancing their characteristics. Up to 2 class changes may be performed, one at level 18 and another at 38. However, the second class change has been sealed because of its incredible power. In order to perform a second class change, you must find the item that will break the seal. Okay. Monster manual, written in an ancient script, includes illustrations of the rabbi, Mykonoid, and others. X-rated magazine. The mana tree. The goddess of mana exists in the form of a tree, where she still watches over the world. Paul på biblioteket. In. Beware of dog. Här var affären jag letade efter. Ingen nytt där. Man har tagit ingen nytt här heller, men vi kollar. Nej. Jo, där har du det. Leatherneck band. Jewel ring. Marble ring. Perfekt. Jag gillar att få bättre gear. Nu ska vi se. Det är en enorm skillnad, men lite skillnad är också skillnad. Tillbaka och mumsa på varmkorv. Varmkorv är gott. Innet. Sen får vi kanske gå och snacka med Fortune Tellern. Vad har han att säga? Bye. Så vi kan fylla upp med något kanske. Sådana behöver vi definitivt. Vi köper allt. Vad jag tycker om peka-klicka-spel. Jag gillar peka-klicka-spel. Så länge de har en bra story så är det helt okej. Då har vi hoppat upp nästan alla våra pengar. Today is the mana holiday. All rooms are free. Yeah. Några speciellt spel du tänkte på, Virus? Spelat Hecto? Nej, det har jag inte gjort. Som jag har samma typ av humor så tror jag att du skulle gilla det. Får jag kolla upp det, Sandra, för det har jag nog inte spelat. Nej, undrar vad som finns bakom dörren. A ship left for the castle city Jad not too long ago. That's the closest port to Wendo. What? Jad was attacked? That's terrible! Mm-hmm. Hello? I'm talking to you. Mama always says, don't go too far. Smart. When I grow up, I'm gonna win a tournament just like Duran. A person's life is 99% fate, the other 1% is your hope guiding. You look like you could use a fortune teller, let me try. Well, this is a first, I can't see anything except for this little fairy floating around. Yes, a fairy, just like that. My god, a real fairy!
Sorry, but I'm from inside someone. Their future becomes uncertain. It's not your fault. I think I'm getting a headache. Sorry, we're closed. Det går så en brittisk polis med svullor. Det låter rätt trevligt faktiskt. Är det trevligt roligt? Kolla upp den här slutat streama så här. Welcome, I hope you enjoy your stay. Jag vet fan, det kan jag inte finna på att göra det. Huge cannon set up in the courtyard. What in the world is it for? The Maeser. Loki, who sacrificed himself to defeat the Dragon Emperor, was one of our greatest heroes. Vi ska tillbaka till kanonen och se var vi tar vägen. My brother's cannon is all set up. Are you ready to go to Maya? Yes. Zelda, det var ju stängt för no foreigners allowed, liksom. Hela tiden, Hector, badge of carnage. Oh, my brother sent you back with this cannon, right? It works, it works! Then it's time for phase 2. I sent cannons to everyone I know. Our new cannon travel network put the ferrying industry out of business. Someday we'll all travel this way. Steam 1999. Så kolla det sen. You're looking for the Bannerstones, eh? You should go talk to King Richard. Jag har redan varit där. Oj, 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 jag börjar bli trött här. Säg nu när invasionen är stoppad. Hej, jag gör kistan. Strutsamma, jag har fullt i allt jag behöver. Måste ni hålla på så här? Detective Inspector Hector. Det låter som en bra titel. Thank you.
Nu är vi framme! Ja, nu får man komma in. Gött. Nobody lives in that house during the day, but at night, the lights suddenly come on. The weird sounds coming from the inside. It must be a ghost. I'm Mataro, expert on paranormal activity. Everyone calls me the ghost nut, though. Kul. Får jag försöka komma dit på natten någon gång och se vad det handlar om? Sure, they say there's a secret merchant's guild, but just try to sound cool. Grandma's been wanting to visit the black market, but she can't stay up late enough. The Chibiko hammer? That would be an incredibly rare artifact. I don't even think you can find that at the black market. We'll see about that. This is the city of Bizel. Yep. This is the black market. It opens at night. Sorry we're closed. Wait until night. Oh, when will it be night? I want to sell off some of my grandfather's junk. Ja, på kvällen kanske? South of Bizel, there's a volcanic island called Buka. I've heard that it's about to erupt. Trevligt. I think a ferry still runs between here and the fishing harbor of Palo. Palo is near the entrance to the Wind Kingdom, Rolante. But I stay clear of there, if I were you. They got invaded by Navarre recently. They killed the king and all. Nasty business. Så vi ska sova tills det blir kväll. Black Market is now hiring dancers. Nu ska vi inne, se om man kan bli väckt på kvällen. Så vi kan kolla in Black Market. Man kan sälja coola prylar. Man har inga pengar. Night. Enjoy your stay. Jösses vad jag gäspar. Får vi ta och stänga av snart. Måste kolla Black Market först. Nej, vad är det här konstiga huset? Vad är det för något? Ghost? No way, I just work in the black market during the day as a janitor. So I'm never home. Då har vi löst det mysteriet. Det var vaktmästaren. Welcome. Just allt sånt här grejs. Det var något av det här som var riktigt bra att ha. Wind magic. Ja. Kommer inte ihåg. Kom igen, Charlie. Slave trader? Sorry, we're out. I rode on my last slave just a couple of minutes ago. Some kid kept saying he was a prince, hey? Come back tomorrow, I have some new ones. Uh-huh. Welcome to the black market. You find things here you won't find anywhere else. Mm-hmm. Oh shit. Your future is determined entirely by fate. There's no way to change it.
Good to know. Where the black market's feature attraction, the Aurora Sisters. Would you like to see us dance? No. Let's sit there. Du sa såhär kastvapen och grejer, precis. Saber Gage cancel. Okej. Ska vi hitta båten? One way rate to Apollo 50 per passenger. Sure. Let's go. Oh, vi ska åka långt. Man kanske skulle spegelvända sin webcam. Hur långt spelet är? Det är nog en 20-30 timmar i alla fall. Det är ganska långt. Men runt 20 i alla fall skulle jag tippa på. Balo now belongs to the kingdom of Navarre. Do not resist us. Haven't even tried. Bara pratglada jävlar. Bättre grejer eller vad? Dyra grejer. Molebärklar. Visste att du skulle shoppa upp alla pengarna. Skitsamma, vi kan hitta mer pengar. Okej, så man har bättre vapen. Man har bättre skydd någonstans där. Hur mycket pengar behöver jag? Ta en dusch och sen gå över till mobilen. Jag stänger av streamen strax här. Jag börjar bli alldeles för trött. Och det var kul att du var här, Patrik. Alltså bara se vad de har i affärerna. Poi poi rags. Vi kan köpa dem då. Nej, fel karaktär. Det blir en kort stream idag när man, som jag är trött. Så är det nog bra defense. Jag behöver också ta en dusch. Ska jag mitt bästa du, Patrik. Tack för länken. Nico Catbirds. Nu ska vi bara hitta innet. Vi kan spara. Då är vi precis här. No. Yes. Sådär. Då tar vi och stänger av för ikväll. Jag tackar alla som är här. Som har snackat och haft trevligt. Har vi någon som man kan hosta kanske? Det är direkt. Vi får ta Ivo då. Han är alltid trevlig. Tackar jag för mig.
Så hörs vi och ses vi nästa gång. Så jag hittar alla grejer jag behöver här. Så tack och hej! Lycka till med allt!